Den bollen på ett resolut sätt. Passningen till Hussein som kan vända på spelet, skickar en boll ut till Gyashi, försöker jobba till. Här kommer bollen fram till Omarsson som går igenom och det är dömt straffspark. Det är dömt straffspark och gult kort dessutom för den unge Andreas Hansche Olsen. Och då kliver Emil Samuelsson fram för att ta hand om den här straffen. Han gjorde ju mål senast mot Ålborg. Och som sagt 43 minuten. Det vore ju skönt för Göteborg om man fick utdelning nu. När Emil Salomonsson gör sig redo mot Simon Lillevik i Stabäck-målet. Här kommer Salomonsson. Ja, det är en jättebra straff. Lillevik är där nere vid stolproten och är inte långt ifrån att ta den där bollen, men det är reducerat i Göteborg. IFK gör 1-2 i den 43 minuten. Straffspark. Emil Salomonsson. Salomonsson som har varit ganska länge nu i klubben, kom 2011 från Halmstad bollklubb.